Lektion 1. Cykeläventyr. Hallå, Anna. Jag hade det mest fantastiska cykeläventyret igår. Hej, John. Det låter spännande. Berätta mer om det. Jag bestämde mig för att utforska en ny stig i bergen. Landskapet var hisnande. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Var det en utmanande åktur? Det var lite svårt först eftersom leden hade branta stigningar. Men när jag väl blev van vid det, känslan av prestation var fantastisk. Jag kan föreställa mig. Jag har alltid tyckt att cykla svårt, särskilt uppförsbackar. Hur klarade du dig? Ett tips som hjälpte mig var att byta till en lägre växel när jag klättrade uppför. Det gjorde trampningen enklare och effektivare. Det är ett bra tips. Det ska jag tänka på inför nästa cykeläventyr. Har du stött på några hinder på vägen? Ja, det fanns några fallna grenar på leden, men jag lyckades navigera runt dem utan problem. Det är viktigt att hålla sig vaken och vara medveten om din omgivning när du cyklar. Hade du sällskap under din resa? Ja, jag träffade en cyklist på spåret. Vi pratade ett tag och utbytte tips om cykeltekniker. Det är underbart. Det är alltid trevligt att träffa likasinnade människor under utomhusaktiviteter. Tog du några pauser under din resa? Ja, jag tog några korta pauser för att vila och hydrera. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad, särskilt under långa turer. Absolut. Hydrering är nyckeln till att upprätthålla energi och uthållighet. Hur lång tid tog hela resan? Det tog mig cirka 3 timmar att slutföra spåret. Tiden flög förbi eftersom jag njöt av resan så mycket. Tiden flyger när du har kul. Verkligen. Jag är inspirerad av ditt cykeläventyr, John. Jag kan överväga att prova själv. Härligt att höra, Anna. Cykling är inte bara ett bra sätt att hålla sig aktiv utan också ett fantastiskt sätt att utforska nya platser. Jag håller med. Tack för att du delar dina erfarenheter och tips med mig, John. Jag ser fram emot mitt eget cykeläventyr nu. Du är välkommen, Anna. Jag är säker på att du kommer att ha en fantastisk tid. Låt mig veta hur det går. Det ska jag göra, John. Tack än en gång och glad cykling. Lycklig cykling till dig också, Anna. Var försiktig och njut av åkturen. Lektion 2. Kulinarisk kreativitet. Hej Anna, jag hittade några intressanta ingredienser i skafferiet. Låt oss brainstorma vad vi kan göra med dem. Hej John, det låter som en rolig utmaning. Vilka ingredienser har vi? Vi har kyckling, paprika, lök och tomater. Vad tror du att vi kan skapa? Vad sägs om att göra en kycklingstek? Vi kan santera kycklingen med paprika och lök för en smakrik maträtt. Det är en bra idé. Vi kan använda lite sojasås och vitlök för att ge smakerna mer djup. Absolut. Vi kan också strö lite svartpeppar och chiliflingor för en antydan till krydda. Jag gillar den kryddiga torsen.
En annan idé är att göra en kyckling- och tomatcurry. Vi kan använda tomaterna som bas för såsen. Åh, det låter gott. Vi kan lägga till lite currypulver, ingefära och kokosmjölk för att ge den en rik och krämig smak. Utmärkt förslag. Vi kan servera det med ångat ris eller naanbröd för en komplett måltid. Jag blir hungrig bara jag tänker på det. Tänk om vi vill göra något lättare. Vi kan prova att göra en grillad kycklingsallad. Vi kan marinera kycklingen med citronsaft och örter och sedan grilla den till perfektion. Det är ett uppfriskande val. Vi kan kasta den grillade kycklingen med blandade gröna, körsbärstomater och en sirlig vinägrette. Låter som ett hälsosamt och tillfredsställande alternativ. Låt oss inte glömma mångsidigheten hos kycklingsmörgåsar. Absolut. Vi kan marinera kycklingen med kryddor, grilla eller steka den och montera den med färska grönsaker och kryddor. Det är ett klassiskt val. Kycklingsmörgåsar är alltid en publikbehagare. Vi kan till och med lägga till några avokadoskivor för extra krämighet. Bra idé. Avokado skulle lägga till en trevlig twist. Det är fantastiskt hur många läckra rätter vi kan skapa med bara några få ingredienser. Verkligen. Det handlar om att vara kreativ och experimentera med smaker. Matlagning är en konst. Absolut. Det är ett underbart sätt att uttrycka vår kulinariska kreativitet. Jag kan inte vänta med att prova dessa idéer i köket. Jag också. Låt oss laga mat och se vilka läckra skapelser vi kan komma på. Lektion 3. Livsmedelskörning. Hej Anna, faktiskt, vi har slut på mjölk. Kan du snälla få en gallon till oss? Hej John, säkert. Jag lägger till den på min inköpslista. Något annat vi behöver? Vi kanske också behöver några ägg. Det är alltid bra att ha dem i kylen. Noterade. Jag ska se till att ta en kartong ägg också. Finns det något specifikt du vill få? Jag tycker att vi är bra på det väsentliga. Men om du stöter på färsk frukt eller grönsaker, känn dig fri att plocka upp några. Låter bra. Jag ska hålla utkik efter fina produkter. Har vi förresten någon preferens för märket mjölk eller ägg? Så länge det är färskt och av god kvalitet kommer alla märken att göra det. Vi kan vara flexibla med det. Okej, jag väljer de bästa tillgängliga alternativen. Finns det något annat du kan tänka på som vi behöver? Låt mig tänka. Ja, vi tar slut på spannmål också. Kan du snälla hämta en låda? Säker sak. Jag tar en låda med våra favoritflingor. Finns det en specifik typ eller smak du vill ha? Jag njuter av honungnötssmaken. Det är alltid ett välsmakande val. Men känn dig fri att välja något du gillar också. Honungsnöt är det då. Jag är säker på att vi båda kommer att njuta av det. Något annat innan jag går till mataffären? Jag tror att det är allt vi behöver för nu. Tack för att du hjälper till, Anna. Jag uppskattar det. Inga problem, John. Det är ett nöje att hjälpa till. Jag kommer tillbaka med matvarorna inom kort.
Ta dig tid, Anna. Kör säkert. Och vi ses när du kommer tillbaka. Kommer att göra, John. Vi ses snart. Ser fram emot det. Ta hand om dig, Anna. Lektion 4. Teknisk uppgradering. Hej Anna. Låt oss kolla in de nya telefonerna här. De har några imponerande funktioner. Hej John. Säkert. Jag är alltid redo för att utforska den senaste tekniken. Vad letar du efter i en ny telefon? Jag behöver en telefon med en bättre kamera. Jag tycker om att fånga ögonblick och vill förbättra kvaliteten på mina foton. Jag förstår helt. En bra kamera kan göra stor skillnad. Har du hört talas om de senaste modellerna som finns tillgängliga? Jag har gjort lite forskning, men jag skulle gärna höra dina tankar. Vad rekommenderar du? Tja, de nya flaggskeppstelefonerna från olika märken erbjuder utmärkta kamerafunktioner. De har avancerade linser och bildsensorer. Det låter lovande. Vilka andra funktioner ska jag tänka på förutom kameran? Det beror på dina preferenser. Prioriterar du batteritid, skärmkvalitet eller processorkraft? Batteritiden är viktig för mig, eftersom jag använder min telefon hela dagen. En bra skärm och snabb prestanda skulle vara en bonus. Jag håller med. Det är viktigt att ha en telefon som kan hålla jämna steg med dina behov. Låt oss kolla in alternativen och jämföra. Definitivt. Vi kan också leta efter telefoner med utbyggbar lagring om du har många foton och videor att lagra. Det är en bra poäng. Expanderbar lagring kan komma till nytta. Vi kan också överväga telefoner med vatten- och dammbeständighet för hållbarhet. Utmärkt förslag. Det är alltid bättre att ha en viss skyddsnivå för våra enheter. Låt oss fråga säljaren för mer information. Säker. De kan ge ytterligare information och hjälpa oss att fatta ett välgrundat beslut. Vi bör också kontrollera priser och tillgängliga erbjudanden. Håller med. Vi jämför priserna och ser om det finns några kampanjer eller rabatter. Det är alltid bra att hitta en bra affär. Absolut. Vi kan se till att få bästa valuta för pengarna. Låt oss gå över till telefonavsnittet och börja utforska. Låter som en plan. Jag uppskattar din hjälp, Anna. Låt oss hitta den perfekta telefonen med en fantastisk kamera. Du är välkommen, John. Det är ett nöje att hjälpa till. Låt oss gå och hitta den telefonen. Jag är glad att se alternativen också. Låt oss göra det. Jag ser fram emot att uppgradera mitt fotospel. Tack igen, Anna. Lektion 5. Morgonrutin. Hej Anna, det är bekvämt. Förresten, vilken tid serveras frukost? Hej John. Frukost serveras vanligtvis från 7:00 till 9:00 på morgonen. Det är en bra tid att börja dagen. Det fungerar bra för mig. Jag gillar att äta en rejäl frukost för att starta min morgon. Vad brukar de servera? De har en mängd olika alternativ. Du kan välja mellan en kontinental frukost med bakverk, flingor och frukt, eller äta en varm frukost med ägg, bacon och rostat bröd.
Låter läckert. Jag är definitivt på humör för en varm frukost. Finns det några vegetariska alternativ? Ja, det gör de. Du kan begära vegetariska alternativ som veggie-omeletter eller havregryn med frukt och nötter. De är ganska tillmötesgående. Perfekt. Jag uppskattar deras flexibilitet. Finns det en särskild matplats där frukost serveras? Ja, det finns en särskild matplats på bottenvåningen. Det är en rymlig och mysig plats att njuta av din måltid. Det låter trevligt. Jag gillar att ha ett bekvämt utrymme att koppla av och äta frukost. Ingår kaffe eller te? Ja, kaffe och te finns också. De har ett urval av olika typer, så att du kan välja din föredragna dryck. Bra. Jag är en kaffemänniska själv. Jag ska se till att ta en kopp för att börja dagen på höger fot. Finns det något annat jag borde veta? Bara en vänlig påminnelse om att vara uppmärksam på frukosttimmarna. Det är bra att komma tidigt för att ha tillräckligt med tid att njuta av din måltid. Jag kommer att ha det i åtanke. Tack för informationen, Anna. Jag ser fram emot en tillfredsställande frukost. Du är välkommen, John. Frukost är alltid ett bra sätt att börja dagen på. Njut av din måltid och ha en fantastisk morgon. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Ha en underbar morgon också. Lektion 6. Morgonövning. Hej Anna. Jag vaknade tidigt för min joggingtur. Hej John. Det är jättebra. Träning på morgonen kan ge dig energi för dagen. Själv föredrar jag yoga. Jogging hjälper mig att rensa mitt sinne och öka mina energinivåer. Vad tycker du om yoga? Yoga hjälper mig att slappna av och förbättra flexibiliteten. Det förbättrar också mitt fokus och främjar mindfulness. Det låter underbart. Jag skulle kunna använda lite avkoppling och flexibilitet också. Har du några rekommendationer för nybörjare? Absolut. Det finns många nybörjarvänliga yogarutiner tillgängliga online. Du kan börja med mjuka poser och gradvis utvecklas. Det är till hjälp. Finns det några specifika poser eller sekvenser du föreslår för nybörjare som jag? Visst, vissa nybörjarvänliga poser inkluderar maintain pose, downward facing dog och childess pose. Dessa kan hjälpa dig att bygga en grund. Jag ska titta på dessa poser och prova dem. Finns det några specifika resurser eller appar du rekommenderar för att lära dig yoga? Det finns flera bra yogaappar som erbjuder guidade sessioner för alla nivåer. Yoga Studio och Down Dog är populära att tänka på. Tack för rekommendationerna, Anna. Jag ska kolla in dem och se vilken som passar mig bäst. Några andra tips för att börja yoga? Det är viktigt att lyssna på din kropp och inte pressa dig själv för hårt. Kom ihåg att andas djupt och behålla rätt form i varje pose. Jag kommer att ha det i åtanke. Säkerhet och korrekt teknik är avgörande. Det verkar som om yoga kan ge ett holistiskt förhållningssätt till fitness. Absolut kombinerar yoga fysisk träning med mentalt och andligt välbefinnande. Det är ett bra sätt att hitta balans i din dagliga rutin.
Jag är glad att ge det ett försök. Kanske kan jag införliva yoga i min morgonträningsrutin. Tack för att du delar med dig av dina insikter, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Låt mig veta hur din yogaresa går. Jag är här för att stödja dig. Det uppskattar jag, Anna. Jag håller dig uppdaterad. Låt oss båda fortsätta våra respektive övningar och hålla oss aktiva och friska. Definitivt. John, skål för vårt välbefinnande och en positiv start på dagen. Ta hand om dig och njut av din joggingtur. Tack, Anna. Du också. Var försiktig och njut av din yogapraxis. Vi ses senare. Lektion 7. Ställa in gränser. Hej Anna. Ja, det finns vissa gränser och riktlinjer. Jag delar dem med dig. Hej John, det låter viktigt. Det är viktigt att ha gränser i olika aspekter av livet. Vilka specifika riktlinjer hänvisar du till? Väl, när det gäller personliga gränser, det är viktigt att kommunicera dina behov och gränser tydligt till andra. Det är vettigt. Effektiv kommunikation hjälper till att skapa ömsesidig förståelse och respekt. Finns det olika typer av gränser? Absolut. Det finns fysiska gränser, känslomässiga gränser och till och med tidsgränser. Var och en tjänar ett annat syfte. Kan du ge några exempel på hur dessa gränser kan tillämpas i vardagliga situationer? Visst, för fysiska gränser, det kan innebära att man respekterar någons personliga utrymme eller inte vidrör deras tillhörigheter utan tillstånd. Jag förstår. Och hur är det med känslomässiga gränser? Hur kan de etableras och upprätthållas? Känslomässiga gränser innebär att ta hand om dina egna känslor och inte ta på andras känslor som dina egna. Det är viktigt att uttrycka dina känslor ärligt och respektfullt. Det är värdefulla råd. Det hjälper till att upprätthålla känslomässigt välbefinnande och undviker onödig känslomässig börda. Vad sägs om tidsgränser? Tidsgränser innebär att hantera din tid effektivt och avsätta dedikerad tid för arbete, avkoppling, relationer och andra prioriteringar. Det är viktigt för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Finns det några allmänna tips för att sätta och upprätthålla gränser? Ja, det är viktigt att vara självsäker och självsäker när du uttrycker dina gränser. Kom ihåg att det är okej att säga nej när det behövs. Det kräver övning, men det är avgörande för egenvård och upprätthållande av hälsosamma relationer. Några andra insikter du vill dela med dig av? Det är viktigt att regelbundet kolla in med dig själv och omvärdera dina gränser när dina behov och omständigheter förändras. Flexibilitet och självmedvetenhet är nyckeln. Tack för att du delar med dig av dessa insikter, John. De är värdefulla påminnelser. Du är välkommen, Anna. Gränser är avgörande för personlig tillväxt och upprätthållande av hälsosamma kontakter. Låt oss fortsätta att prioritera dem. Absolut, John. Här är att sätta hälsosamma gränser och leva ett balanserat liv. Ta hand om dig. Tack, Anna. Ta hand om dig också och ha en underbar dag framöver. Lektion 8. Träningsfrekvens. Hej Anna. Gör dessa övningar för att se resultat.
Helst sikta på minst 3 gånger i veckan. Hej John, det låter som en bra plan. Konsistens är nyckeln när det gäller träning. Vilken typ av övningar hänvisar du till? Jag pratar om en kombination av kardiovaskulära övningar som löpning eller cykling tillsammans med styrketräningsövningar som tyngdlyftning eller kroppsviktövningar. Det låter omfattande. Hur lång ska varje träningspass vara? Det rekommenderas att sikta på minst 30 minuters träning med måttlig intensitet per session. Du kan gradvis öka varaktigheten när du bygger uthållighet. Det verkar genomförbart. Finns det några specifika övningar du föreslår för nybörjare? För kardiovaskulära övningar är snabb promenad eller jogging en bra utgångspunkt. När det gäller styrketräning kan kroppsviktsövningar som knäböj, armhävningar och plankor vara effektiva. Det är välbekanta övningar. Kan jag göra dem hemma eller behöver jag gå till ett gym? Du kan definitivt göra dem hemma. Kroppsviktsövningar kräver minimal utrustning och du kan också använda hushållsartiklar som ersättning för vikter. Det är bekvämt. Hur kan jag vara motiverad att träna regelbundet? Att sätta realistiska mål och spåra dina framsteg kan hjälpa till att upprätthålla motivation. Du kan också hitta en träningskompis eller gå med i fitnessklasser för extra ansvar. Bra förslag. Jag kommer att ha det i åtanke. Finns det en viss tid på dagen som är bäst för träning? Den bästa tiden att träna är när det passar in i ditt schema och när du känner dig mest energisk. Vissa människor föredrar morgnar, medan andra tycker att kvällarna är bekvämare. Jag ska experimentera med olika tider för att hitta vad som fungerar bäst för mig. Finns det några försiktighetsåtgärder eller säkerhetstips jag bör vara medveten om? Det är viktigt att värma upp innan du tränar och svalna efteråt för att förhindra skador. Håll dig hydratiserad, lyssna på din kropp och kontakta en sjukvårdspersonal om du har några problem. Säkerhet först, faktiskt. Tack för att du delar dessa träningsriktlinjer, John. Jag känner mig mer säker på att starta en rutin nu. Du är välkommen, Anna. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Kom ihåg att konsekvens och gradvisa framsteg är nyckeln. Jag är här för att stödja dig på vägen. Jag uppskattar ditt stöd, John. Låt oss båda engagera oss i regelbunden träning och njuta av de fördelar det ger. Här är en hälsosammare livsstil. Absolut, Anna. Skål för vår hälsa och välbefinnande. Var försiktig och ha ett bra träningspass. Lektion 9. Planering av vägresor. Hej Anna, min tid att utforska olika städer. Jättebra. Har du planerat dina stopp längs vägen? Hej John. Ja, jag är glad att upptäcka nya platser. Jag har gjort lite forskning och har några städer i åtanke. Vad sägs om dig? Det är fantastiskt. Jag har också tittat på några intressanta städer att besöka. Det är alltid bra att ha en plan innan du ger dig ut på vägen. Absolut. Planering hjälper till att säkerställa en smidig och trevlig resa. Vilka städer överväger du? Jag funderar på att stanna vid en charmig kuststad, en historisk bergstad och en livlig stad känd för sin kulturella scen. Vad sägs om dig? Låter som en mångsidig resväg.
Jag funderar på att utforska en pittoresk landsbygd, en pittoresk stad vid sjön och en livlig marknadsstad. De låter spännande. Hur bestämde du dig för dessa städer? Några specifika kriterier? Jag letade efter städer som erbjuder unika attraktioner, naturlig skönhet och möjligheter att uppleva den lokala kulturen. Jag läser också recensioner och rekommendationer från andra resenärer. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att ta hänsyn till olika faktorer för att skräddarsy resan efter våra intressen. Hittade du några dolda pärlor? Ja, jag upptäckte en mindre känd stad med vackra vandringsleder och en berömd lokal matmarknad. Det verkar som en dold pärla som är värd att utforska. Underbart! Att avslöja dolda pärlor lägger till ett element av äventyr till resan. Planerade du vistelsens varaktighet i varje stad? Ja, jag tilldelade några dagar för varje stad, vilket gav tillräckligt med tid att utforska huvudattraktionerna och fördjupa mig i den lokala atmosfären. Det är en bra strategi. Det är viktigt att hitta en balans mellan att noggrant uppleva varje stad och att ha tillräckligt med tid för spontanitet. Har du funderat på transportalternativ? Ja, jag tittade på att hyra en bil för flexibilitet och bekvämlighet. Det gör att jag enkelt kan flytta mellan städerna och utforska de omgivande områdena. Att hyra en bil är en bra idé. Det ger dig friheten att våga dig utanför allfarvägen. Har ni gjort några boendearrangemang? Jag har gjort bokningar på mysiga bed and breakfast-ställen i varje stad. De ger en bekväm och autentisk upplevelse som överensstämmer med den övergripande resans atmosfär. Att bo på bed and breakfasts ger en charmig touch till resan. Det är ett bra sätt att få kontakt med lokalsamhället. Är du upphetsad över din kommande roadtrip? Absolut. Jag kan inte vänta med att ge mig ut på detta äventyr och skapa varaktiga minnen. Att utforska nya städer är alltid en berikande upplevelse. Jag delar din spänning, Anna. Att resa öppnar våra sinnen och vidgar våra horisonter. Hoppas ni får en otrolig roadtrip. Tack, John. Jag kommer att se till att dela mina erfarenheter med dig. Säkra resor till dig också. Och njut av din utforskning av olika städer. Ser fram emot att höra om din resa, Anna. Tack, och ta hand om dig. Vi ses när du är tillbaka. Lektion 10. Konstruktiv förhandling. Hej Anna. Rättvis och konstruktiv konversation. Jättebra. Låt oss inleda förhandlingarna. Vilka är de viktigaste punkterna vi behöver ta itu med? Hej John. Verkligen. Till att börja med bör vi tydligt definiera våra mål och förstå varandras behov. Vilka resultat siktar du på? Jag letar efter en win-win situation där båda parter gynnas. Det är viktigt att hitta en lösning som uppfyller våra respektive mål och intressen. Vad sägs om dig? Jag delar samma perspektiv. Det är viktigt att hitta en gemensam grund och nå en överenskommelse som tillfredsställer båda sidor. Kan vi diskutera detaljerna? Absolut. Låt oss börja med att beskriva våra prioriteringar. Vilka är de viktigaste aspekterna för dig i denna förhandling? För mig är det avgörande att beakta förslagets kostnadseffektivitet och avtalets långsiktiga hållbarhet. Vilka faktorer prioriterar du?
Kostnadseffektivitet och hållbarhet är verkligen avgörande. Dessutom värdesätter jag flexibilitet och potential för framtida samarbete. Hur kan vi säkerställa öppen kommunikation under hela förhandlingarna? Öppen kommunikation är nyckeln. Vi bör aktivt lyssna på varandra, ställa klargörande frågor och uttrycka våra tankar och bekymmer respektfullt. Hur hanterar vi potentiella konflikter? Konfliktlösning är viktigt. Vi kan hantera konflikter genom att fokusera på de aktuella frågorna snarare än personliga attacker och genom att söka ömsesidigt fördelaktiga kompromisser. Hur kan vi upprätthålla en positiv atmosfär? Att upprätthålla en positiv atmosfär är avgörande för produktiva förhandlingar. Vi bör visa uppskattning för varandras synpunkter och fira framsteg. Vilka strategier kan vi använda för att hitta en gemensam grund? Att upprätthålla en positiv atmosfär är avgörande för produktiva förhandlingar. Vi bör visa uppskattning för varandras synpunkter och fira framsteg. Vilka strategier kan vi använda för att hitta en gemensam grund? Rättvisa är viktigt. Vi kan säkerställa rättvisa genom att vara transparenta, beakta all relevant information och ge varandra lika möjligheter att uttrycka åsikter. Hur avslutar vi förhandlingarna? För att avsluta förhandlingarna bör vi sammanfatta de överenskomna punkterna, klargöra eventuella kvarvarande frågor och bekräfta vårt åtagande att genomföra de överenskomna villkoren. Hur kan vi följa upp efter att ha nått en överenskommelse? Uppföljning är viktig för ansvarsskyldigheten. Vi kan schemalägga regelbundna incheckningar för att bedöma framstegen, ta itu med eventuella problem och göra justeringar om det behövs. Hur hanterar vi potentiell oenighet? I händelse av oenighet kan vi se över våra gemensamma mål och intressen och utforska alternativa lösningar som tar itu med båda parters oro. Samarbete är nyckeln. Absolut. Samarbete och en vilja att hitta en gemensam grund är avgörande. Genom att arbeta tillsammans kan vi uppnå ett ömsesidigt fördelaktigt resultat. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss närma oss denna förhandling med öppenhet, respekt och fokus på att hitta lösningar. Jag är övertygad om att vi kan nå en gynnsam överenskommelse. Jag delar ditt förtroende, John. Låt oss börja förhandlingarna med ett positivt tänkesätt och ett engagemang för konstruktiv dialog. Här är en lyckad förhandling. Skål för det, Anna. Låt oss komma igång. Jag ser fram emot att hitta en gemensam grund och nå ett ömsesidigt fördelaktigt avtal. Lektion 11. Utforska nya inlärningsstrategier. Hej Anna, har du upptäckt några nya inlärningsstrategier nyligen? Hej John. Ja, jag har testat några mindre steg som låter bra. Till exempel har jag börjat använda flashcards för att lära mig nytt ordförråd. Flashcards är jättebra. De gör det lättare att memorera ord. Har du försökt använda mnemoniska tekniker med dina flashcards? Ja, jag har. Jag använder visuella bilder och associationer för att komma ihåg betydelsen av ord. Det har varit ganska effektivt hittills. Det är imponerande, Anna. En annan användbar teknik är att öva på att prata med modersmålstalare. Har du funderat på att hitta språkutbytespartners? Absolut. Jag har gått med i en online-språkutbytesgemenskap och jag har haft samtal med engelsktalande som modersmål. Det har varit ett fantastiskt sätt att förbättra mina talfärdigheter. Det är fantastiskt, Anna.
Att prata med modersmålstalare är ett värdefullt tillfälle att lära sig naturliga uttryck och förbättra uttalet. Har du försökt spela in din egen röst för att identifiera förbättringsområden? Ja, jag har. Det har varit en ögonöppnande upplevelse. Jag har märkt några områden där jag behöver arbeta med min intonation och tydlighet. Att spela in mig själv har varit ett bra sätt att självbedöma. Det är en smart inställning, Anna. Ett annat förslag är att titta på filmer eller tv-program på engelska med undertexter. Det hjälper dig att vänja dig vid språket och förbättrar dina lyssningsfärdigheter. Har du provat det? Ja, jag har. Det har varit ett roligt sätt att fördjupa mig i språket. Jag tittar på filmer med engelska undertexter och det hjälper mig att förstå vardagliga uttryck och olika accenter. Det är fantastiskt, Anna. Det är fantastiskt att se dig utforska olika strategier. Har du funderat på att integrera musik i din inlärningsrutin? Ja, jag har. Jag lyssnar på engelska låtar och läser texterna för att förstå innebörden bakom orden. Det är inte bara roligt utan hjälper mig också att utöka mitt ordförråd. Det är underbart, Anna. Musik är ett kraftfullt verktyg för språkinlärning. Slutligen, har du försökt använda språkinlärningsappar eller onlineplattformar? Ja, jag har använt en språkinlärningsapp på min telefon. Det ger interaktiva övningar och frågesporter för att förstärka det jag har lärt mig. Det har varit ett bekvämt sätt att träna på språng. Härligt att höra, Anna. Att integrera teknik i din inlärningsprocess kan vara mycket fördelaktigt. Fortsätt utforska nya strategier och jag är säker på att du kommer att fortsätta göra framsteg i din engelska inlärningsresa. Tack, John. Jag kommer definitivt att fortsätta prova nya saker. Det är spännande att upptäcka olika tillvägagångssätt och se hur de bidrar till min språkutveckling. Absolut, Anna. Att lära sig ett språk är ett pågående äventyr. Håll dig motiverad och njut av processen. Jag är säker på att du kommer att uppnå dina mål. Tack för din uppmuntran, John. Jag uppskattar ditt stöd. Låt oss fortsätta att inspirera varandra i våra språkinlärningssträvanden. Definitivt, Anna. Tillsammans kan vi åstadkomma stora saker. Låt oss fortsätta driva framåt och omfamna nya möjligheter till tillväxt. Lektion 12. Miljöaktivism. Hej Anna! Såg du den nyheten om unga aktivister som kräver åtgärder för att bekämpa klimatförändringarna? Och ja, det gjorde jag. Jag är imponerad av ungdomarnas vilja att göra skillnad. Det är inspirerande. Absolut. Deras passion är smittsam. De förstår verkligen hur angeläget är att skydda vår planet. Definitivt. Det är viktigt för alla att inse att klimatförändringarna påverkar oss alla, oavsett ålder eller bakgrund. Helt rätt. Vi måste ta ett kollektivt ansvar och arbeta för hållbara lösningar. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar inte bara om enskilda åtgärder. Vi behöver systemförändringar för att bekämpa klimatförändringarna effektivt. Det är sant. Regeringar och företag har också en viktig roll att spela för att minska koldioxidutsläppen och främja förnybar energi. Exakt. Övergången till rena energikällor och genomförande av miljöskyddsåtgärder bör prioriteras.
Utbildning spelar också en viktig roll. Vi måste öka medvetenheten och utbilda människor om effekterna av deras val. Absolut. Genom att sprida kunskap och uppmuntra miljövänliga metoder kan vi skapa en grönare framtid. Definitivt. Det är uppmuntrande att se unga aktivister leda vägen och inspirera andra att vidta åtgärder. Ja, deras röster är kraftfulla. Vi bör stödja och förstärka deras budskap för att åstadkomma verklig förändring. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi göra skillnad och skapa en hållbar framtid för kommande generationer. Det är andan. Låt oss gå samman och bidra till den globala rörelsen för en friskare planet. Absolut. Anna, låt oss vara proaktiva och ta steg, stora som små, mot en grönare och mer hållbar värld. Jag är glad att vi är på samma sida, John. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan. Definitivt. Anna, våra handlingar idag kommer att forma morgondagens värld. Låt oss göra vår del och inspirera andra att göra detsamma. Absolut, John. Det är dags för handling. Låt oss göra en förändring till det bättre. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Låt oss gå ut och göra skillnad. Lektion 13. Bekväm hotellvistelse. Hej Anna, jag har en snabb fråga. Ursäkta, men rumstemperaturen är för kall. Finns det något sätt att justera det? Hallå där. Jag ber om ursäkt för besväret. Låt mig kolla termostaten åt dig. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen, John. Jag har justerat temperaturen till en bekvämare nivå. Är det bättre? Mycket bättre, Anna. Tack för att du tog hand om det snabbt. Inga problem alls. Det är viktigt att se till att våra gäster får en trevlig vistelse. Håller helt med dig, Anna. En behaglig rumstemperatur gör stor skillnad. Absolut. Vi strävar efter att erbjuda en mysig miljö för våra gäster att koppla av och varva ner. Det är fantastiskt att höra. Det är de små sakerna som gör en hotellvistelse minnesvärd. Exakt. Uppmärksamhet på detaljer och gästtillfredsställelse är våra högsta prioriteringar. Jag kan berätta. Servicen här har varit utmärkt hittills. Tack för de fina orden, John. Vi är stolta över att leverera exceptionell service. Det visar sig, Anna. Jag är imponerad av nivån på professionalism och gästfrihet. Jag är glad att höra det, John. Vårt team arbetar hårt för att skapa en välkomnande atmosfär. Väl, du gör ett fantastiskt jobb. Jag känner mig hemma här. Det är underbart att höra. Vi vill att våra gäster ska känna sig bekväma och omhändertagna. Uppdraget slutfört. Anna, jag uppskattar den ansträngning du och ditt team lagt ner för att göra detta till en trevlig vistelse. Tack, John. Det har varit ett nöje att hjälpa dig. Om du behöver något annat, tveka inte att fråga. Jag ska, Anna.
Tack än en gång för din utmärkta service. Du är välkommen, John. Njut av resten av din vistelse. Självklart ska jag göra det, Anna. Tack, och ha en bra dag. Lektion 14. Utforska unika butiker. Hej Anna. Jag har funderat på att utforska olika butiker för att hitta något unikt. Det är en bra idé, eller hur? Hej John. Absolut. Det är en bra idé. Att utforska unika butiker kan leda till spännande upptäckter. Jag håller med. Det är alltid kul att hitta något speciellt som du inte hittar i vanliga butiker. Definitivt. Butikbutiker och lokala marknader erbjuder ofta ett brett utbud av unika föremål. Det är precis vad jag letar efter. Jag vill hitta något distinkt och unikt. Du är på rätt väg, John. Oberoende butiker visar ofta kreativiteten hos lokala hantverkare. Det är det som gör det så intressant. Att stödja lokala företag och konstnärer är också viktigt. Absolut. Det hjälper den lokala ekonomin och uppmuntrar ett blomstrande kreativt samhälle. Jag är glad att vi är på samma sida, Anna. Så, var ska jag börja min sökning efter unika butiker? Du kan börja med att utforska trendiga stadsdelar eller söka online efter specialbutiker. Det låter som en plan. Jag ska göra en lista över platser att besöka och börja mitt äventyr. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Du vet aldrig vilka dolda pärlor du kan stöta på. Exakt. Det lägger till ett element av överraskning och förväntan till shoppingupplevelsen. Det gör det verkligen. Dessutom har du en historia att berätta om varje unikt objekt du hittar. Det är skönheten i det. Varje objekt kommer att ha sin egen historia och mening. Absolut. Det ger en personlig touch till dina tillhörigheter och gör det mer meningsfulla. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det handlar om att hitta saker som resonerar med din egen stil och personlighet. Definitivt. Det är ett sätt att uttrycka sig och sticka ut från mängden. Jag är glad att ge mig ut på denna shoppingresa nu. Tack för inspirationen, Anna. Du är välkommen, John. Njut av din utforskning och ha en fantastisk tid att upptäcka unika skatter. Jag ska, Anna. Och om du någonsin stöter på några intressanta butiker, låt mig veta. Självklart. John, jag ska hålla ett öga och dela med mig av alla rekommendationer jag stöter på. Det skulle vara underbart. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Inga problem, John. Lycklig shopping och hoppas du hittar många anmärkningsvärda saker. Tack än en gång, Anna. Ta hand om dig och prata med dig snart. Lektion 15. Glädjen att överraska en vän. Hej Anna. Gissa vad? Jag planerade en överraskning till min vän. Hur kände din vän när du överraskade dem? Hej John. Det låter spännande.
Min vän var mycket glad när jag överraskade dem. Det är underbart att höra. Överraskningar har ett sätt att ge glädje och spänning. Absolut. Det är en så speciell känsla att se lyckan i ansiktet. Jag kan föreställa mig. Det är överraskningselementet som gör upplevelsen minnesvärd. Definitivt. Det visar att du gick den extra milen för att få dem att känna sig speciella. Det är precis vad jag siktade på. Jag ville skapa ett minnesvärt ögonblick för min vän. Jag är säker på att din vän kommer att uppskatta ansträngningen och omtänksamheten bakom överraskningen. Jag hoppas det. Det är alltid trevligt att göra något speciellt för de människor vi bryr oss om. Absolut. Det stärker bandet och skapar varaktiga minnen. Det är vad jag siktar på, Anna. Minnen som vi kan vårda hela livet. Jag är säker på att din vän kommer att uppskatta denna överraskning och de minnen den skapar. Jag hoppas verkligen det. Att se deras lycka kommer att göra allt värt det. Det tvivlar jag inte på, John. Din vän har tur att ha dig. Tack, Anna. Det handlar om att sprida lycka och få ögonblick att räknas. Du har helt rätt. Små gester kan ha stor inverkan på någons dag. Det är skönheten i det. Det behöver inte vara extravagant. Det är tanken som räknas. Exakt. Det är tanken och ansträngningen som gör överraskningen meningsfull. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det är de enkla sakerna som ofta ger mest glädje. Absolut. Det är de oväntade gesterna som värmer hjärtat och ger leenden. Jag kan inte vänta med att se utseendet på min väns ansikte när överraskningen utvecklas. Det kommer att vara ovärderligt, John. Din vän väntar på en underbar överraskning. Jag hoppas det. Tack för uppmuntran, Anna. Det betyder mycket. Du är välkommen, John. Jag är säker på att allt kommer att bli fantastiskt. Jag uppskattar din optimism, Anna. Det ökar min spänning ännu mer. Jag är glad att höra det, John. Njut av överraskningen och glädjen den ger. Jag ska, Anna. Tack för ert stöd. Vi hörs snart. Lektion 16. Överväga nya idéer. Hej Anna. Jag har funderat på en ny idé till vårt projekt. Jag måste kolla med HR, men det är något vi kan överväga. Hej John. Det låter spännande. Nya idéer ger ofta nya perspektiv och möjligheter. Absolut. Det är viktigt att utforska olika möjligheter för att förbättra vårt projekt. Jag håller med. Innovation och anpassningsförmåga är nyckeln till att ligga steget före i dagens snabba värld. Det är just därför jag tror att denna idé kan få en positiv inverkan. Jag är nyfiken på att veta mer. Vad utlöste denna idé och hur tror du att den kan gynna oss?
Tja, jag har undersökt nya trender i vår bransch och jag stötte på ett koncept som passar perfekt med våra mål. Det är intressant. Det är alltid bra att hålla sig uppdaterad och vara öppen för nya tillvägagångssätt. Exakt. Detta koncept har potential att effektivisera våra processer och förbättra effektiviteten. Det är definitivt värt att överväga. Det kan leda till kostnadsbesparingar och bättre resultat. Det är vad jag hoppas på. Jag tror att det kan optimera vårt arbetsflöde och leverera bättre resultat till våra kunder. Det låter lovande. John, har du tänkt på de potentiella utmaningar eller hinder vi kan möta? Självklart. Jag har övervägt det också. Det kan finnas en inlärningskurva och ett visst motstånd mot förändring. Förändring kan vara utmanande, men om vi kommunicerar fördelarna effektivt kan vi övervinna dessa hinder. Håller helt med dig, Anna. Tydlig kommunikation och involvering av teamet i beslutsprocessen kommer att vara avgörande. Absolut. Det är viktigt att skapa en stödjande och samarbetsmiljö. Det är nyckeln. Vi behöver alla ombord för att göra denna idé till en framgång. Jag är glad att du funderar över lagets perspektiv. Det visar ett bra ledarskap. Tack, Anna. Jag är övertygad om att involvering av laget leder till bättre resultat. Jag kunde inte hålla med mer, John. När alla känner sig värderade och inkluderade, de ger sitt bästa. Exakt. Det främjar en känsla av ägande och engagemang för projektet. Jag är glad över den här nya idén, John. Det har potential att ta vårt projekt till nästa nivå. Skönt att höra det, Anna. Din entusiasm och stöd betyder mycket för mig. Jag är här för att stödja dig, John. Låt mig veta hur jag kan hjälpa till att göra denna idé till verklighet. Jag uppskattar din vilja att hjälpa till, Anna. Tillsammans kan vi göra en positiv skillnad. Absolut, John. Låt oss gå framåt med förtroende och utforska potentialen i denna idé. Håller med, Anna. Jag kontaktar HR och samlar in mer information. Tack för din uppmuntran. Du är välkommen, John. Lycka till med HR-diskussionen. Håll mig uppdaterad om framstegen. Jag ska, Anna. Tack än en gång. Vi hörs snart. Lektion 17. Festliga fester. Hej Anna. Jag hörde att det var en fest i stan. Det måste ha varit intressant. Gick du med på festligheterna? Hej John. Ja, det gjorde jag. Det var en livlig händelse. Jag njöt av varje ögonblick av det. Det låter fantastiskt. Jag älskar att vara en del av glada fester. Absolut. Det är en fantastisk möjlighet att fördjupa dig i den lokala kulturen och traditionerna. Jag kunde inte hålla med mer. Festivaler har ett unikt sätt att föra människor samman. Det gör de. Det är en tid då samhällen förenas och firar i harmoni. Det är vackert.
Jag tycker det är fascinerande att bevittna olika seder och ritualer. Det är ett underbart sätt att bredda våra horisonter och lära sig om olika kulturer. Exakt. Jag tror att förståelse för olika kulturer främjar empati och uppskattning. Jag kunde inte hålla med mer. Det hjälper oss att omfamna mångfald och fira vår gemensamma mänsklighet. Absolut. Deltog du i några specifika aktiviteter under firandet? Ja, det gjorde jag. Det fanns traditionella danser, musikföreställningar och till och med en matmässa. That sounds like a lot of fun. I enjoy experiencing new cuisines during festivals. Det var en fest för sinnena, John. Doften av utsökt mat fyllde luften. Jag kan nästan föreställa mig det. Mat har ett sätt att föra människor samman, eller hur? Det gör det verkligen. Att dela en måltid är ett universellt sätt att ansluta och främja band. Det är sant. Festivaler ger en perfekt miljö för att skapa varaktiga minnen. Absolut. Publikens energi och entusiasm är smittsamma. Jag kan föreställa mig den livliga atmosfären i festligheterna, med människor som skrattar och njuter. Du har rätt, John. Skratt och glädje var i överflöd under hela firandet. Det måste ha varit en riktigt minnesvärd upplevelse för dig, Anna. Verkligen, det var. Jag kände en känsla av enighet och lycka att vara en del av en sådan händelse. Jag är glad att du hade en så underbar tid. Festivaler har ett sätt att lyfta andar. Det gör de, John. De påminner oss om att uppskatta livets skönhet och glädjen att komma tillsammans. Absolut. Det är stunder som dessa som gör livet så rikt och meningsfullt. Jag kunde inte hålla med mer, John. Vi bör värna om och fira dessa speciella tillfällen. Definitivt. De tjänar som påminnelser om vår gemensamma mänsklighet och kraften i samhörighet. Bra sagt, John. Låt oss också omfamna andan av firande i vår vardag. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är glädje, enhet och att skapa vackra minnen. Skål för det, John. Må vi alltid hitta skäl att fira och sprida lycka. Absolut. Anna, tack för att du delar din festivalupplevelse med mig. Lektion 18. Utforska grannskapet. Hej Anna. Jag hörde att det finns ett nytt café som öppnade i närheten. Är det inom gångavstånd? Hej John. Ja, det är det. Det är bara 10 minuters promenad härifrån. Det är bekvämt. Jag tycker om att utforska nya platser till fots. Promenader är ett utmärkt sätt att upptäcka dolda pärlor i grannskapet. Absolut. Det låter dig uppskatta omgivningen och ta in atmosfären. Jag kunde inte hålla med mer. Dessutom är det ett hälsosamt och miljövänligt transportsätt. Definitivt. Berätta mer om det här kaffet. Vad gör det speciellt?
Tja, det har en mysig atmosfär med bekväma sittplatser och vacker inredning. Det låter inbjudande. Jag uppskattar en varm och välkomnande atmosfär. Caféet har också ett brett utbud av gourmetkaffe och läckra bakverk. Jag är en kaffeälskare, så det är definitivt lockande. Några signaturrätter. Ja, de har en unik blandning av smaker i sina specialsmörgåsar och sallader. Det låter frestande. Jag tycker om att prova nya smaker och kulinariska skapelser. Det är en bra plats att koppla av, komma ikapp med vänner eller till och med arbeta på distans. Det är fantastiskt. Ett mångsidigt café som tillgodoser olika behov. Absolut. Dessutom är personalen vänlig och uppmärksam och ger bra service. Utmärkt service förbättrar alltid den övergripande matupplevelsen. Definitivt. Och det bästa är att de har uteservering med en härlig utsikt. Det är en bonus. Att njuta av en kopp kaffe medan du njuter av landskapet låter härligt. Det är det verkligen. Caféet ligger nära en park, vilket bidrar till dess charm. Låter som den perfekta kombinationen. Natur och mysigt café går hand i hand. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Det är en liten oas i hjärtat av staden. Jag är definitivt fascinerad nu. Ska se till att besöka kaffet snart. Jag är säker på att du kommer att njuta av det, John. Låt mig veta dina tankar efter att du har varit där. Kommer att göra, Anna. Tack för att du delar denna dolda pärla med mig. Du är välkommen, John. Jag är alltid glad att dela spännande upptäckter. Det uppskattar jag, Anna. Det är en av de saker som gör våra samtal intressanta. Likaså, John. Att utforska och dela nya upplevelser håller våra interaktioner levande. Verkligen. Det är ett nöje att lära sig om olika platser och utöka våra horisonter. Absolut, John. Låt oss fortsätta utforska och omfamna rikedomen i vår omgivning. Jag kunde inte hålla mig mer, Anna. Här är för att upptäcka nya pärlor och njuta av resan.